Hej och välkomna till mitt program. Sveriges första talkshow direkt för nätet. Kollar du mycket fotboll på tv? Nej, jag har inte det nu. Det är som att jag klippte av med mitt gamla liv. Nej, men det var ju när jag var barn när jag gjorde det här. Tror du att du provocerar? Ja, nu är det ju så att jag har ju ingen intention att provocera någon. Men jag gör ju det i alla fall.